Det var nu, Frasse. Nej, shit. Nej. Jag såg hur du buppade ut där. Frasse. Ja. Visst är jag stilig. Ja, du ser ut som, jag vet inte vad. Ja, men det... På andra sidan ser inte jag så mycket bättre ut heller. Ja, men det är så här vi ser ut här, vet du. Det är så, ja. Vad är det nu, Jocke? Nu är det... Race! Är det race? På allas kanaler. Ja, ska spelas in på min tanke sen. Lite senare. Har vi kört den här förut? Ja, det har vi, va? Ja. Var det buppas här? Oh yeah, där borde flyga iväg. Oj, här flyger jag också iväg. Hejdå. Hejdå. Vive. Nu kan man säga att jag är en bit ifrån täten. Ja. De där var lite luriga, de där... vad heter de? Speedboosten. Nej, var det någon wrong way och missade jag en checkpoint. Oh my god. Ja, kommer jag inte sist här nu, då vinner jag världsrekord. Oh, jag klarar mig precis. Ja, tredje försöket. Aj, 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 aj. Nej, så hoppar jag ut en gång till åt det hållet. Kommer ni tillbaks hit till den här röda, då kan jag köra upp här och ställa mig i vägen och bråka med. Ja, men jag klarar ju inte av den här jävla hoppet här. Jag hoppar bara ut hela tiden. Nu är jag ett helt varv efter, så nu är det ingen idé. Oj då. Så jag kör bort och parkerar borta vid starten här och så. Så går jag, vänta, jag ska gå och hämta en öl ska jag göra. Då kommer allting gå mycket bättre. Mm. Oj, oj, oj. Vad blir det för någon? Ja, det blir nog en standard. Jag spar julölen till lite senare. Har du varit i Danmark och hämtat det? Nej, jag har varit på apoteket Röda Näsan och hämtat det. Ah, I see. Den var inte dålig. Då måste jag vinna nu då så att jag... Ja, hela tiden måste du vinna nu, va? Hej då! Jag tänkte jag börja med att köra ut. Så har jag det avklart för dagen. Ja, precis. Och så ligger jag på en riktigt bra femteplats också rätt långt efter, så att... Vi är båda dömda redan från början, Johan. Ja. Nu läste jag på andra skärmen medan jag kör bil. Det är inte bra. Jag måste koncentrera mig på bilkörning. Ja, det är så flyg ut. Var det du, Johan, eller? Nej. Johan körde ut innan han kom över startlinjen. Jajamän. Det gäller att börja tidigt. Börja tidigt. Börja? Börja. Nu får ni era dialektala... Jajamensan, nu får vi hela veckoransonen här på en gång. Ja. Jobbar nu, Frasse? Nej, shit. Nej! Jag såg hur du buppade ut där. Men jag tog i alla fall checkpoint som var framför mig. Det är bra. För att det är rätt lugnt här. Oh, vad ni håller på. Och en. Ja. Bank! Oj! Hallå, hallå! Hej! Oj, vem är lila rosa? Jag vet inte. GL Nator. Ja, så kan det vara. Jaha, han ska... Ja. Där åkte Kipios ut, va? Ja. Tack så mycket, GL Nator. Nej! Nej, men Frasse! Nej! Nej!
Ah, det där var ju inte coolt. Så tappar jag andra platsen också. Det var inte min mening. Det vet jag väl. Jag tappar min femte plats av att någon knuffar ut mig. Det var inte bra. Förstår inte riktigt vem som kan ha gjort något sånt. Nej. Någon som inte vill ha paket av tomter. Ja, så är det. Jag tänker på att det snart är jul. Precis. Oj, oj, oj. Oh, jag har ju två stycken. Fan, precis i arslet här. Du tror du spelar GTA, Johan? Ja, ja. Varför gör jag en massa snygga stunts när jag inte spelar in? Ja, det är bra. Titta, farmor vann.